De nominerade i kategorin Årets Lifestyle är Janni Deler. They did my makeup. The dream in the morning. And now we woke up and the weather is beautiful. Linn Ahlborg. Jag älskar att äta själv också samtidigt som jag kollar på när andra äter. Jättekonstigt egentligen. Men... Cassandra Klatskov. Margot Dietz. Men det är i alla fall lite grönsaker i, så det är ju jättebra. Det räknas det som två grönsaker då. Josefin Dahlberg. Man får en väldigt bra start på dagen helt enkelt. Alltså jag känner verkligen att jag får igång mina energikanaler. Nu vill vi att du går in på guldtuben.se eller laddar ner Duo-appen och röstar på vem du vill ska vinna. Gå in och rösta nu.